Det är en av Sveriges mest kända och omtyckta artister. Extrovert och rolig på scenen, samtidigt har hon fått höra att hon är tillknäppt, svår, butter och arrogant. Nu vill Lena själv förklara vem hon är, och det gör hon i boken I händelse av min död, som jag böjer mig över för att få fram. Och såklart ser man att även är du som har gjort omslaget, som den kreatör du är. God morgon, ja, välkommen. Tack så mycket, tack så mycket. Det är jag som gjort bilden. Det är Lotta Kylborn som har satt ihop själva layouten, så att säga. Ja. Men det är jag som har gjort bilderna. Ja. Ja, men det är snyggt. Det är en underhållande bok. Jag läste den från perm till perm och har skrattat, men också fått faktiskt torka några tårar som har rullat på kinderna. Ja. Aha, en manual gott till ditt liv. Ja, men precis. Så är det. Det här är liksom en bok där jag försöker beskriva lite grann vem jag är och hur jag tänker. Mm. Som att vi dyker ner lite i min hjärna för att lära känna mig bättre. För jag inser ju liksom att kontrasten är ganska stor mellan den där offentliga Lena och privata Lena. Och jag brukar ju vara ganska hemlig och hålla tätt och inte säga så mycket saker. Så att jag börjat fundera på om jag ska komplettera upp den bilden lite grann med mina tankar och funderingar och vissa tillbakablickar och så vidare. Men det är fokus på mig i den här boken. Så det är liksom ingen sån, nu drar jag hela min karriär, utan Nej. Det är lite annat. Det är också tankar och funderingar som jag fångar i flykten, ja, och så vidare. Men jag tror att det är många som tänker äntligen. Och det slog mig när jag sa det här att många har sett dig som svår butt. Har det gjort dig ledsen när du har fått höra det? Ja, men då gjorde det väl det när jag fick höra det. Nu är det ju ganska länge sedan, men jag var ju väldigt blyg och har väl aldrig haft förmågan av att kunna ta för mig privat. Och jag är liksom uppfostrad på det viset att man inte ska göra något väsen av sig. Att man pratar lågmält, och jag är en sån person liksom. Jag har en sån personlighet som håller mig undan lite och är lite lågmäld helt enkelt. Ja, för du är inne på det, att det kommer från barndomen, att ni är inte sådana som tar plats. Och när du åker taxi så skäms du nästan om man pratar om sig själv och karriären. Ja, det tycker jag inte om. Om jag har med mig någon i taxi som börjar prata om jobbet vi ska göra, då försöker jag liksom hålla ner i tonen lite. Ja, för jag tycker det är pinsamt på något vis att det är någon annan som hör seriösa samtal som man har. Och den där medvetenheten har jag alltid haft. Men hur har du känt inför den medvetenheten? Har den varit jobbig för dig att hantera? Jag har ju levt med den, så att säga, så att det ingår i mitt liv då. Men det är väl klart att det hindrar ju mig från att vara helt och hållet fri. Det kan jag konstatera nu när jag blivit lite äldre och blickat tillbaka på hur har det här livet sett ut och hur har det påverkat mig att jag har varit offentlig så himla länge. Ja, men det har ju fått, det har kostat det att jag inte riktigt känner mig kanske 100 bekväm med att bli igenkänd överallt, eller jag tycker det blir lite genant. Och sen kanske att jag tittar mig lite i axeln hela tiden, har koll på omgivningen och sådär. För du beskriver ganska ingående om det, om glasögonen som alltid är med, halsduken, scarfen för att kunna dra upp. Det verkar vara jobbigt för dig att gå på stan. Ja, jag har ju mina strategier och mina vägar fram för att undvika problem och så vidare. Så att, absolut. Men vad är det som är jobbigt med det, tycker du? Det är en jättebra fråga. Vad är det som är så jobbigt med det? för det, om det kommer fram någon och säger, gud vad bra det är, då tycker jag bara, ja men vad trevligt, tack ska du ha. Så var det ingenting med det, och jag säger till mig själv, ja det ser du själv. Vad är problemet med det här? Men ändå har är inbyggt i med att jag liksom tassar runt och hukar och tittar bort och tittar ner och går en omväg och så vidare. Det bara är så jag hukar. Ja. Men den här oviljan att fotograferas och synas kommer från familjen, säger du. Visst. Och därmed så finns det också bara en offentlig bild på hela familjen. Har du letat fram det nu? Då blir min mamma ledsen. Åh nej! Då får mamma blunda, för här kommer den. Ja, men där nere är en bild på sig. Jag vet. Jag har ju gömt den sen du har hittat den i Vetlanda-posten. Ja, men precis. I samband med Melodifestivalen 1986, precis. Cirkus i Stockholm. Det här är noterat nu hos familjen Filip som uppskattas inte. Berätta om bakgrunden till den här bilden. Nej, men jag var ju med i Melodifestivalen och som sagt, vi är inte så vana att synas och höras. Men då tyckte Vetlanda-posten som var med, att, och som var där då, att det här var ju ett otroligt speciellt ögonblick, så låt oss samla familjen
inne och så tar vi en gemensam bild. Och det, vi gjorde ju som de sa. Ja. För vi kunde ju inte säga nej heller. Nej. Men vi var inte riktigt nöjda med bilden sen. Utan vi har ju skrattat ofta ändå och tyckt att vi ser jäkligt dumma ut och inte passar in i storstan och så vidare. Sen har vi liksom gömt det här fotot längst ner i en byrålåda. Och det har varit många tidningar som har frågat, finns det någon gemensam bild på er som familj? Nej, säger vi då. Men little did you know, ja, så fanns den där. Ja, precis. Men nu kan ni skratta åt det som ett minne också. Ja, vi får se. Ja. Ja. Men det här med fotograferingar är intressant, för att du har ofta fått höra att du är så enkel att jobba med, att du hittar rätt positioner. Ja, ja. Och då kan man ju tro att det är för att kvinnan att älskar ju. Men det är precis tvärtom. Jag är duktig på det bara. Och sen ser väl min känsla av att är jag riktigt duktig nu så går det fort. Och så blir man klar lite snabbare. Nej, jag tycker nog alltid det finns ett visst obehag att visa upp sig och vara den där offentliga personen och sminka och man ska se snygg ut och man ska posera rätt. Så att det finns alltid en viss anspänning hos mig inför det, samtidigt som jag ju är bra på det. Helt tydligt. Verkligen, det är du. Och den här karriären som du är bra på har fått dig att jobba väldigt mycket, men i samband med tuffa år privat så fick du hjärtklappningar 2013. Ja, eller ja, det var lite senare faktiskt. Det var 2016, ja, ska jag säga. Vad var det för period i livet då? Nej, men då var det mycket löpsedlar och så om mitt privatliv. Och som vi var inne på, jag är ju en lågmäld person som inte tycker om att göra något väsen av mig. Och för mig blir det där att privatlivet vecklas ut på tidningarna på det viset. Det är ju lite grann som att jag ska gå med en megafon runt om i stan och skrika väldigt högt. Mm. Om mig och mitt. Det, så att det är klart att det har tärt på mig. Det gjorde det. Mycket stress sammankopplat med det. Hur var de stunderna när du fick hjärtklappning? Ja, det var ju såklart ganska obehagligt. Det var det ju. Det kom i samband med att jag ansträngde mig fysiskt. Mm. Så det var inte bara lite när som helst, utan när jag ansträngde mig fysiskt, det vill säga sjöng och tog i riktigt ordentligt och man vände lungorna ut och in för att liksom tömma dem på den sista molekylen syre, då kunde det haverera och det var som att kroppen inte hade den energin. Så då kunde liksom en hjärtklappning sätta igång. Men det varade under en period, säg ett år kanske, i olika situationer. Men sen har det försvunnit, för sen har jag ju liksom kunnat vila mig i form, så att säga. Men det var 1,5 år med EKG-mätare och blodtrycksmätare. Hur hanterade du ändå hälsan under den perioden för att du skulle må bättre? Jag försökte nog vila, men det är ju knepigt där med att det finns ju några få tidningar här i landet som sysslar med att bara just i kända personers privatliv. Det är deras affärsidé. Och det är en ganska konstig känsla att man, utan att ge tillåtelse och så vidare, att man används, att ens namn används. Det blir lite grann som att man blir tagen som gisslan. Och det finns en vanmakt i det som skapar en stress. Man vet aldrig när det dyker upp eller på vilket sätt och så vidare. Och kan vi då säga tillbaks till kärnan. Min personlighet är ju sådan så att jag inte riktigt tycker inte det är så härligt. Andra kanske hade bara tyckt, äsch, det var ingenting. Jag tycker det är mer förknippat med skam. Ja. Men så otroligt populär, omtyckt. Många tänker nog att det svärmar människor och vänner runt dig hela tiden och som vill umgås och så. Därför blev jag i alla fall så förvånad när du säger att du har haft dåligt självförtroende vad gäller vänner. Ja, men jag faktum är att jag tycker nog inte att jag har det längre, utan jag har ju gjort min resa så att jag känner inte att det riktigt är så fullt ut längre. Men absolut att det har varit så, och att jag har hittat mina vänner längs med livet och tycker ju nu att jag har de mest fantastiska vännerna runt omkring mig som jag kan dela allt med, som jag är väldigt glad att jag har. En bukett med livmödrar. En bukett med livmödrar, precis. Men varför tror du att det var så svårt? För att du skriver att den första kvinnliga vänskapen kom in i ditt liv när du var 30 plus. Vad var det som gjorde att det dröjde så länge? Ja,
det är klart att jag har känt personen innan, men ett uttalat sån vänskap med kvinnor kom lite senare. För dels för att jag hängde på min syrra när jag var mycket yngre, men sen också att jag har jobbat ganska mycket. Jag började jobba när jag var 20 och sen då var det liksom turné, tv, radio, spela in skiva. Det var som att det fanns inte tid att utveckla något socialt liv när jag till exempel bodde i Jönköping. Utan det var det jag gjorde. Jag jobbade hela tiden och sen så gifte jag mig. Då var det mycket där som fanns i vänskap och relation. Och sen det var väl först efter att jag skilde mig därifrån som jag insåg att jag måste liksom få lite vänner i Stockholm. Så kom det sig att den lilla processen började. Har det varit en sorg att karriären har kostat dig nära vänskap? Det kan jag verkligen inte säga, utan det är ju så här, är det någonting jag älskar så är det ju att få lov att vara kreativ och jobba med det jag gör. Det är ju så fantastiskt roligt och man får också träffa otroliga människor i branschen som jag jobbar med. Man skrattar mycket. Och man utvecklas som människa och jag har verkligen fått vältra mig i alla de här kreativa delarna som jag tycker att jag bär på. Det går liksom inte riktigt att ångra det. Det är ju fantastiskt. Mm. Och nu har du buketten av livmödrar också. Ja, precis. Man försöker göra sig själv komplett på alla sätt och vis så mycket man kan. Ja, och anstränger dig gör du verkligen, inte minst när det kommer till ordning och reda. Mm. Varför är du för mycket ordning och reda som du skriver? Jag tycker väl att jag borde skita till mig lite ibland och inte vara så noga. Jag kämpar på, va? Men det där ordningssinnet dyker upp, att jag gärna vill liksom ha koll på det jag gör. Eller jag har ju liksom en förmåga att ligga steget före. Och det tycker jag ju såklart är ett plus i den här branschen, så jag kan liksom förutsäga problem så att inte jag står där för att jag kanske har varit med om ett sånt problem tidigare och lägger det på minnet. Mm. Och så kan jag ju hålla på att var ganska förutseende, ordning och reda. Jag kan ju gilla den sidan. Jag trivs ju med att ha koll. Men lite kunde jag ju släppa loss också. Ja, lite mer. Men det gör jag ju också. Så att helt korrekt är jag ju inte alltid. Jag har ju min sida som jag delar med vänner och faktiskt arbetskamrater och så, när vad som helst kan hända. Det är mycket, mycket kul då. Uh-huh. Men som personlighet definitivt ordning och reda. Men har det där ordning och reda mentaliteten också med din ritual inför viktiga samtal att göra? Du menar att jag måste vara duschad och i ordning och det ska vara undanplockat innan man ska ringa till myndigheterna? Ja, absolut inte i morgonrock. Nej, inte i morgonrock om man sitter på dekis. Det är svårt, man måste ju skärpa sig lite för att man, det hörs att man är oseriös när man sitter halvnaken och så vidare. Jo då, nej, men jag kan ju verkligen vara sån också. Det är inte bara därför, utan det är också för att jag kan tycka det är motigt att ringa sina viktiga samtal. Så jag måste ju ta sats, du vet. Så jag börjar dagen in och säger, imorgon ska du ringa det och det och det. Och då har jag ju liksom fått en frist den första dagen. Men sen nästa dag, då kammar man sig, gör sig i ordning och så ringer man och får det här gjort och så. Så att ja, mina strategier är även där. Du måste hinna också innan det blir mörkt. För mörkt, ja, just det. Det gillar jag inte heller. När det börjar skimma, då kan inte jag tänka längre. Då får vi dra ur sladden och släppa på jobbet. Ja. Jag är så ledsen att tiden går så snabbt när man har roligt, för att det var i många ämnen som finns kvar att prata om, men allt går att läsa i nya boken I händelse av en död, en manual om Lena Philipsson. Stort tack för underhållningen. Tack så mycket. Här. Tack så mycket. Frida Ronge